Nej, men gud. Och varmt välkomna tillbaka till en ny video. Jag befinner mig faktiskt i Gävle just nu hos mina föräldrar, och här kommer jag vara hela helgen och även en bit in på nästa vecka, för att de håller fortfarande på att bygga och har sig i min lägenhet i Stockholm. Jag kommer inte få använda vattnet i början på nästa vecka, så att som det ser ut nu så kommer jag bli kvar här. Ja, så att nu när jag ändå är hemma så tänkte jag passa på att ge min kanal ett lyft och ta med min kära far i en video. Det var fett länge sedan och jag vet att ni har saknat det. Och det jag tänkte att jag och pappa skulle göra idag är helt enkelt att testa lite glassnyheter. Så att om jag har fattat det rätt så har det kommit lite nya smaker nu till 2021 som ni faktiskt har bett mig att testa. Så då tänkte jag att, ja, varför inte göra det med den största glassälskaren som jag känner till. Ja, det blir skitkul förhoppningsvis. Jag hoppas bara att jag kan hitta alla nyheter här i Gävle. Det hade inte förvånat mig om vi ligger lite efter, så att säga. Men jag ska dra till ICA Maxi i alla fall och kika vad de har. Så får vi hoppas att jag hittar några nya spännande smaker helt enkelt, som jag och pappa då sen ska slå oss ner och testa och ge betyg, tänkte jag. Men ja, det var väl det. Men innan jag rullar iväg så vill jag bara ge er en friendly reminder att LXA, mitt varumärke, har sitt nästa släpp nu på tisdag den 30 mars klockan 19.00. Det här blir då reklam för mitt varumärke, men då kommer ni bland annat kunna klicka hem den här fantastiska vårfräscha stickade tröjan som också kommer i en superfin ljusblå färg. Och sen så släpper vi också vårat ribbade set som kommer i den här mullvadsfärgen och en brun färg, och sen så har vi ju våran fejkläderväst. Och den tror jag kommer gå fett fort faktiskt, baserat på era respons. Så att ni får se till att vara beredda klockan 19 på tisdag. Och sen så har vi också den kroppade lite högre polon, också en jättefin typ såhär mullvadsfärg. Ja, jag ser så mycket fram emot tisdag, men det tar vi då. Nu ser jag fram emot att keka lite glass med min far. Okej, då så, let's go home. Okej, hörni, då är jag hemma från ICA Maxi med all min glass. Och här har ni mannen, mitt i legenden, Jonas Ahlborg. Tror du aldrig jag skulle få komma med mig mer? Ja, det var länge sedan du var med. Ja, precis, du har ju skaffat en annan kille, höll jag på att säga. Eller? Ja, vi tänker att vi gör så att vi går igenom alla glassar med er först. Och jag måste ju också förtydliga att jag är inte säker på att allt det här är nyheter. Jag bara tog saker som jag inte har sett förut. Okej, så att jag, pricksäker som man är, lyckades ju då köpa exakt 10 glassar. Så, börjar du då. Mm. Här har vi en salted caramel från Sia. Superhjälte också, Sia. Är allt det, eller? Nej. Nej. Här har vi farbror Arnes kladdkaka. Den här tror jag kommer ha sin god. Glassbåt. Med lakrits, va? Och hallon, saltlakrits. Ja. Mm. Och sen så snickersglass har vi båda ätit förut. Mm. Men nu har de kommit med det på pinne. Ja, vi har en knäck. Så. Det här måste ju vara en daimstruta fast med knäck typ. Ja. Alltså inte en daimstrut. Det här är också Sia. Det här är en strut med lemon curd. Mamma. Oh. Den kommer du gilla. Oh, vi har mamma här också i bakgrunden som kommer hjälpa oss käka lite. Sen har vi en lakritspinne. Jag gillar ju verkligen inte lakrits, så att det här båda är inte gott för min del. Men ja, jag är villig att prova. Ja, jag gillar lakrits. Sen har vi en cola sandwich. Och det är då cola i en smörgås. Du börjar verkligen se dåligt. Nej. Och sen då den sista glassen vi har. Också en Sia strut med pistage. Mm. Du måste ju vara. Ja, bara ser dåligt. Så, då har vi våra 10 glassar framför oss. Mm. Jag tänker att vi bara går en efter en, smakar lite grann. Du behöver inte checka upp hela glassen för att vi har ganska många framför oss. Vi tar ett litet smakprov och sen så betygsätter vi från 1-5. Då börjar vi alltså med den här Sia salted caramel struten. Oj, oj, lite sa vi. Ja, tack. Jag gillar salted caramel. Mm.
Ja. Mm. Jo. Men vad ska du göra? Men ge till mamma. Men jag vet inte, det ger mig inte så mycket alltså. Oj, jag är inte knaprig alls. Unicorn. Unicorn. Inte unicorn. Nästa då. Gå och ta bort. Vill du gå och ta bort och kolla så i huvudet? Nu tror jag inte att mamma vill smaka den där haften i pannan. Jag ger den en 4. 4 av 5? Mm. Nej, jag tyckte den var lite för tråkig. Alltså, ja, men den är god, men skulle inte köpa den igen. Så att, 3 då. Sen har vi då en superhero. Det här ser ju som en riktig barnglass ju. Mm. Superhjälte, gräddglass med tutti-frutti smak. Åh nej, den här kommer smaka så artificiellt. Mm. Ska vi gör så här. Vi säger, jag tror vi säger betyget samtidigt. Jag säger 1 2 3 säger jag tror att den här 2 2. Alltså jag hatar den inte. Alltså gillar man den här glassen som man måste ha så här tutti frutti strössel på. Ja, den. Ja, tutti frutti strössel. Ja. Det är precis det. Det är exakt det smaken hela glassen. Ja, mamma du vill inte smaka den här antar jag. Den där tror jag passar. Mm. Hon har fortfarande inte ätit någon glass morsan. Nej, för att den enda hon vill behöva tryckte i pannan. Den här tror jag starkt på. Alltså jag älskar kladdkaka. Och det här är farbror Arnes kladdkaka. Så typ fräsch förpackning också. Mm. Brun. Brun är så inne. Arne kan. Och då kan jag släppa en liten bom. Jag är inte riktigt så här kladdkakeälskare. Nej. Men chokladglass då? Nej. För att linda om det lite. Du har alltid ätit min kladdkaka. Ja, han har erkänt det nu att han tycker inte om kladdkaka. Jag har på det. Liksom bakat den en av fördelar med att Linn flyttar hemifrån. Det är slut på kladdkaka. Oj! Det här måste ju vara den här kladdkakekärnan då. Mm, den där mjuka i mitten. Mm. Ja, men den här får du nästan smaka. Mm. Mm. Alltså, det här är mer godis där, jag vet inte. Nej, men det är inte säga. Men det är ju mer en efterrätt. Alltså, så här. Jag skulle äta en kladdkakebit än den här. Ja. Mm. Den blir mäktig. Man, hela den där hade jag inte velat äta. Liksom. Nej. Men någon tugga var ju absolut skit. Mm. Alltså, den är god. Alltså. Mm. Nej, men det viktigaste med glass tycker jag att det är mycket glass. Ian, liksom. Och den där blir mer kaka än glass. Ja, precis. Och det blir lite för sött. Så jag ger den där faktiskt också en 3. Ja, 2 ger Johan faktiskt. Mm. Ja. Här har vi då glassbåt. Mm. Med hallon och lakrits. Och jag hatar ju då lakrits. All sorts lakrits. Den här kommer då jag ge en, alltså 4 innan jag sa. Du gillar också lakrits. Jag älskar lakrits. Men, alltså jag, har de inte satt ihop någon med lakrits och citron? Mm. Oj. Det är det som är så bästa kombo. Mm. Då. Så hallon är ju väldigt gott. Jag känner ju det, även om jag inte gillar lakrits. Så känner jag att det är en väldigt bra kombo. Mm. Det är en 3. Ja, det är en 2 för mig. Vad säger du? Mm. Lakritskungen. Jag tycker lakritsen är god, men jag tycker hallonen smakar konstigt. Men om jag säger så här, skulle ni välja den där framför en vanlig traditionell glassbåt? Snickers. Men ja, vi båda vet hur den här smakar. Mm. Det är väl bara att den är på pinnen som en nyhet. Jag är otroligt intresserad av hur pinnen ser ut. Mm. Jag kan säga direkt, jag föredrar att äta den. Alltså i den här vanliga traditionella snickersformen. Säljer vi inte in glassarna? Nej, vad fan håller vi på? Vi älskar glass. Mm. Vi ska hitta det positiva. Ta tillbaka. Kritiskt analys på allihopa. Verkligen. En grym pinne. Fint. Designat. Knotterheten helt kanon. Fina färger. Kanon. En 3. Ja, det är en 3. Här har vi en... Knäck. Knäckstruten. Hon missade halva struten eller så kan det se ut sådär. Men så ser han ut. Nej, men så här kan den inte se ut. Vad jag gillar med den här är storleken. Den här är ju liksom...
Det här är mycket glass. Nej men nu. Smakar den knäck? Nej. Alltså, bra fråga. Nej men alltså den där var bara med. Alltså två typ. Ja, den ostruten var fett soggy. Det kanske var mitt fel, men... Mm. Det var en trea. Egentligen så var det en svag trea. Nu in på lite mer fräscht. Det här är en till sån siastruta med lemon curd. Vår finaste gräddglas med lemon grädd... Du sa att det är glas. Jag kan uppskatta riktigt så här grisiga typ Ben Jerry glassar. Men mest av allt så dras jag typ lite mer fräschare typ sorbet liknande. Hallonsorbet, ja. Citronsorbet. Det här är den glass som är egentligen den enda glassen som jag vill äta. Ja, det här kan vi tipsa om. Men det, och det är ju sias, det måste ju vara. Ja, då måste det vara. Så den där lär ju verkligen påminna om den här. Är det någon som har varit? Det står ju lemon curd. Ja, men... Ja, så var det i min bytta. Helt otroligt. Men vad fan var oddset på att du skulle hämta den idag då och se... Ja, det var den lördagen. Ja, men så den här har vi ju ändå ganska höga förväntningar på. För både du och jag gillar ju mammas den där. Bevisligen. Tydligen. Jag är lite förtjust i den. Ja. Mm, det är klassen man lös. Mm, det är det. Mm. Det var gott med våffla. Mm. We have a winner. Jag måste bara ner lite på choklad. För det är det inte på det andra. Mm. Det är ju samma glass. Ja. Ja, jag skulle säga att den är... Man måste få äta glass där bak. Jag skulle säga... Men lugn. Men man måste ju alltid ha ätit någon. Ja, men alltså... Ja. Men jag skulle säga att den där är bäst hittills. Alltså 4 får den av mig. Mm. Och hon kan inte sluta. Jag ville prova struten, men... Jag fick inte bara... What the fuck? Stark 4, jättebra. Mm. Den där kommer jag absolut... Det kanske inte blir någon femma här idag. Det hade varit jävligt sorgligt. Det här kommer inte bli en femma, för min del i alla fall. Det här är ju bara lakrits, liksom. Mm. Det är inte ens någon hallon som är rädd upp, utan det är bara lakrits. Ja. Alltså... Jag gillar ju lakrits. Jag gillar ju lakrits glass. Det gör inte jag alltså. Ja, men trea. Ja, den där får jag faktiskt 1 av mig. Mm. Nu kör vi de 2 sista här innan allt smälter. Mm. Kan vi göra en... Jag måste... Det här är ju då en sån sandwich fast med kolasmak. Ja, stackars. Snacka om uppförsbacke från början. Ja, den hade aldrig en chans. Nej, den här var fan tufft alltså. Du är ingen glass kvar i den. Det är bara liksom sås. Va? Man kan inte. Vänta. Säger ni? Nej. Jag tänkte att jag skulle ta ut smaken. Alltså... Cola. Jag tycker inte att det var... Klass på näsan. Nej, den där kan vi inte bedöma för den blev lite för... Eller inte så förtjust i sandwich och där. Så att, ja, nej, alltså en vanlig är godare och det är inte min favorit i heller. Men jag är 2 för den här. Mm. Den var ju godare än lakrisen. Mm. Det är du också 2. Ja. Och sist då, vill du presentera sista? Pistage! Strut. Vi igen då. Pistage strut. Jag kommer fan inte såg hur pistageglass smakar alltså. Nej, hon kommer säga. Åh fy fan. I know my daughter. That yes, but you do not know English. den smakar ju typ mandelkubb. Ja, det var det jag tänkte säga. Det är lite italienskt. Mm. Nej, men det lär faktiskt smaka. Inte sålt in den. Nej, men du måste... Men om jag lär dig smaka... Men om jag då? Yummy. Mamma, ta en liten smak bara. Vi kan säga så här, för de som gillar pistage så är det ju en femma. Men för det är om vi ska säga pistage. Vad vi tycker. Mm. Ja, då... det är för mycket pistage. Alltså, ett. Smaka 2 tycker jag. Ja. Mm. Ja, en 2 då. Men hade jag alla blivit bortbjuden om man hade bjudit mig på glass och bara hade pistage hemma, då hade jag gått hem. Vi kan ranka då bäst och sämst. Bäst skulle jag säga var... 1, 2, 3. Lemon curd.
Värst 1, 2, 3 pistage. Nej, då, jag säger sandwichen var ju tyvärr den som var sämst för mig. Ja. Sandwichen. That's my answer question. Sista svar. Final question. Final question. Men det är som man säger. Final answer. Final question, sa du trilogen. Ja, det är mitt sista svar. Sandwichen. Det var det från oss denna lördag. Lördag. Glöm inte min lansering på tisdag klockan 7, va? Bra! Så bra. 19.00 elixirdelabel.com. Vi ses där. Puss och kram! Hej då!